Hejsan och sen har mitt så ja, jag öppnade lite så. Ja. Det ser ut så här inne. Där. Så har vi det ska vara jag ska ta bort det som går där. Ja. Så står lite här. Då tar vi på henne. Och här är det. So beautiful. Jag måste ställa upp min kamera. Jag ska hämta mitt filmställ så kommer snart. Jag ska ställa upp min kamera. Så då ska vi ta fram den. Ja, jag bara. Så titta. So beauty. Alltså jag kan inte förstå det här. Ja. Så kan vi göra så här bara lite. Nej. Öppna och vi på baksidan. Den där. Då kommer man få det här med den där de hästarna och den där ryttaren. Det är ryttaren och hästar som är mest. Så kommer man få sadla tränsvinder och massor med grejer. Superkärr. Och sedan är det lite bilder på hästar och sånt. Så yes, här bak står det adventkalendrar. Christmas Horse Show. Well, nej, men det stod inte på svenska. Ja. I'm really excited. Lager ska bort. Så där. Okej, jag ska bara ta bort här. Där, nu ska vi dra ut den. Och here is it. And ja, jag måste tejpa här på den. Så här den här. Here is the special calendar. Oh my gosh. Titta. Så fin. Jag tror i lucka 1 kommer få näst och lucka 24 ser också ut som man kommer få näst. Och sedan kan man undra resten. Jag gissar att man kommer få rätta den i lucka 2, lucka 15, lucka 6 eller lucka 19 typ. Ja, det var allt för den här videon. Så hörs vi nästa. Hejdå!